Jag ska filma den istället. Men då kommer jag synas. Ja, det är det. Hon kanske inte vill gosa längre allt. Gosa lite, gosa det förut. Hej. Hej. Nej men. Du vill inte gosa alls. Så fulryckarna. Varför är han jättevisig? Han är urgammal. Är du urgammal? Är du? Ja, det är jag. Gamtoppen. Du är pluggerin. Är du? Sådär ja. Han vill inte gosa för att han har kommit på att han är ute ur buren och då vill han gå. Ska du gå någonstans?